inte helt, helt klart än. Jag tänker att det är inte långt att köra första passet. Det enda vi vet är ju Sebbes 2 miljoners köpesrullband liksom. Jo, jag kände att det var lite över min budget. Vad sjukt! Men hur kom du på tanken att göra det på första början då? Ja, jag vill ha ett. Så har jag byggt en konstruktion under, först en botten. Och sen den här övre delen då som höjs och sänks, som sitter fast bak, och så ska man, kan man höja och sänka fram. Så jag har liksom konstruerat dem, så jag har lagt på träskiva och sen en stålskiva uppe på, som mattan ska glida på. Ja, och sen nu då är ju, har det varit mycket med elektroniken och få det att rulla på ett bra sätt. För det är ju ändå, det har jag också gjort. All elektronik själv och även programmeringen till det. Alltså programmeringen i hur det ska, alltså med lutningen? Nej, jag måste ju skriva koden för vad, hur, eller vad som ska hända när jag trycker på knappen. Det där kontrollpanelen har jag gjort till exempel. Då alltså, blir det som, ja, vad ska hända när jag trycker på den knappen? Ja, då ska det här hända med datorn och då ska den signalen skickas dit. Den koden måste jag skriva också. Alltså vad sjukt du är! Ja, men det har varit väldigt kul ändå. Är det här du gör då när typ de andra stickar på hotellet? Ja. Då sitter du och kodar typ och sånt. Ja, saker. Typ. Och, men vad tänker du, att nu står den ju på hjul liksom. Du tänker att du ska kunna flytta den vart som? Eller har du liksom tänkt att den ska stå någonstans? Ja, jag brukar flytta den, det är därför jag har den här. Det vore ju gött att bara, ja, men jag vill köra, ställa upp den på stadion och köra intervaller och sen komba till. Ja. Alltså Sebbe har inte den möjligheten. Nej. Ja, det är det bättre då. Ja. Ja. Men vad kunde du innan som ändå fick dig att känna så här, jag skulle kunna bygga ett rullband? För mig känner jag så här, det hade aldrig hänt mig. Den tanken att inte att så här, jag vill ha ett, jag gör det själv. Den grejen finns inte hos väldigt många tror jag. Nej, visst, jag tror att jag har den egenskapen att jag tror att jag kan göra det. Men det är lite Pippi, Lotta, eller vem är det? Lotta på Bråkmakargatan. Ja, men när det kommer till att skapa eller bygga, då tror jag ofta att ja, men det är inga problem att fixa liksom. Mm. Är du imponerad, Emil? Alltså, är du imponerad? Ja, det är ju jävligt stort. Det är ju någon timme i lackorna. Ja, det är sjukt häftigt. Jo, det var bara lite ventilation kvar kanske. Jag har ju köpt en sån här, jag ska varna. Ja, men du har köpt en som står under också, som har syre för att skapa värme. Blir du sugen på ett eget? Ja, alltså vi har ju ett band i morgon, jag och Stina, ett klassiskt band. Så jag tycker att vi klarar oss. Ni klarar det? Ja, man vill kunna skata. Ja, jag vet ju hur många timmar ni har lagt, så det avskräcker ju lite. Men har ni tillbringat i här? I garaget. Inga kommentarer. Det får vi inte säga. Nej, jag har nog tillbringat mer timmar här än där, det ska jag säga. Om folk skulle inte se det här och känna att de också vill ha, skulle du kunna göra det här till en business typ? Ja, kanske inte så länge håller på, men alltså, det skulle vara ganska kul kanske efteråt. Efter karriären, det vet jag inte. Som sagt, det skulle vara mycket lättare att bygga det om man hade ett garage att vara i alla fall. Och nu, jag har lärt mig mycket så man vet ju liksom vad man skulle ändra på. Ja.